Dodge Lights. We are 115 kilometers northeast of Nellis Air Force Base. Our current steering is on the Mormon Mesa VORTAC at nav point B1. After we pass the VORTAC, we continue to nav point B2 for final approach heading to Nellis. Det är uppfattat. Dodge 1 flight, vi fortsätter enligt instruktionen. Försök kolla er bakom Dodge 1-2 så borde vi klara oss fint. Så får vi se vad vår reseledare här från amerikanska flygvapnet kan lära oss mer om våra nya omgivningar. Det är synd bara att de inte lät oss måla om flygplanen. Det känns lite konstigt att flyga F-21s gröna fåglar i den här öknen. Finns inte mycket grönt vi kan gömma oss bakom. Hundra sekunder och 10 kilometer till brytpunkt 1. Vilken sjö det är där borta. Känns lite out of place för en så stor öken. Men det här skulle lika gärna kunna vara Mellanöstern med tanke på hur det ser ut. Dodge Lights, change steering at nav point B2 and maintain formation. Ahead of us you'll see the towns of Ropaw and Glendale. Off your left wing is Lake Mead. Thank you very much, tour guide. Påbörja brytning mot brytpunkt 2 om 3, 2, 1. Avstånd till nästa brytpunkt är 7 mil. Vi kan nog öka farten lite, vi hamnar för långt bakom Dodge 1-2, så. Något. Så, klart. Justera kurs, 5 mil kvar till målet. ATC Nellis ligger på 132.55. Jag kan lika gärna se till att vi har det valt och klart. Losing that taking part in red flag before, this will be quite an experience for you. With so many players involved and such a realistic target environment to play in, it'll be the closest thing to a real war you've ever seen. We'll be working very hard the next week. We'll also play hard over the weekend. Egg is baby. Bekräftar ATC 132.55.
sänk nosen något och gå rakt fram. Fångar upp radar i omgivningen antagligen från jaktbaserna i området. Vi slår av varningen helt och hållet. Den är inte nödvändig just nu. Vi kommer ankomma Nellis inom 20 minuter på ett ungefär. Tror vi börjar se Las Vegas där framme. Vi sänker farten något. Vi kan inte komma in för snabbt. En av de första gångerna som svenska stridsflygplan deltar i Red Flag. Bara några år sedan skulle det vara tänkbart. Stormakt blå och allt det där, om ynglingarna kommer ihåg det. km till brytpunkt 2. Det är även där som inflygningen till Nellis Air Force Base, som kommer vara vårt hem under veckan, kommer att finnas. Dust flight 2 är nu near the concrete planet Apex that serves as a common landing initial point. Come southwest for finals and else approach on button AG teleport. I'll see you on the ground. Dodge 1-1, inbound. Det var konstigt. Nellis borde ha svarat vid det här laget, tycker man. Dodge 1-1, inbound. 4-4, start full time plus 20. Vi håller oss fram till brytpunkten. Varför svarar inte Nellis? Är det något fel med min radio helt plötsligt? Dodge 1-1, inbound. Dodge 1-1, inbound. Jag har fattat. Runway 2-1, pattern attitude. Vi kör en overhead break. Flight, RTB. Vi borde också här få bra spaning på vad, vilken bana som är 2-1. Men jag misstänker att det är den vänstra. Japp, 2-1 är den vänstra. Sakta in något, slå över till landningsläget.
ställe ute. Öka farten något. Vi har visuellt på Las Vegas förorter där nere. Ökar farten. Det kan vara populärt med swimmingpooler också. Så till vi kommer bryta overhead brake. Vi kommer att ta oss rakt fram istället. Och fortsätta på kurs för att sedan svänga in lite senare. Bekräfta. Lite mer motorenergi här. Den där overhead breaken stal lite för mycket rörelsemomentum från mig, märke. Vi har två stycken Wiggins från 2-1 på väg, så vi svänger helt enkelt in efter dem. Verkar å andra sidan som att de kan ha avbrutit sin inflygning. Det här gick inte riktigt som väntat, kan jag väl bara meddela. Ge lite mer gas, förbereder reversatorn. Och sen så ser vi hur många där nere på marken som tror att vi är en F-117. Nellis Control, här är Dodge 1-1. Vi kommer in på banan 2-1. At an altitude. Väl snabb landning där, men vi får leva med skammen. Revisatorn är igång. Dodge 1-1 shooter är på marken. Uppfattat Nellis Control, vi taxar till parkeringsområdet omedelbart. Klarerar banan för inkommande. Jag vill bara ta någon av parkeringsplatserna i skuggan här framme också. Så. Om jag kommer ihåg rätt så hade vi våra parkeringsplatser till vänster här uppe. Vi är 15-planen där framme. Den där 15-planen kommer vi arbeta nära med under övningen, då de kommer agera vår jakteskort. Chevy 6 on station, all time plus 20.
Saktar in och stänger av. Ja, mitt fel. Vi ska tydligen lite längre fram här, men så länge det inte är någon där så borde vi göra oss fint. Lite längre fram. Så där, parkeringen är avklarad. Vi stänger ner flygplanet. Jäkligt högt ljud här på plattan. Då så, välkomna till Red Flag Dodge Flight.